Simning är världens viktigaste sport. Och jag har vunnit allt som går att vinna inom simningen. Sara Sjöström, nytt världsrekord igen! Men det var ju något som saknades. Något av det viktigaste. Det som man börjar med. Och det är ju simmärken. Tut, tut. Vi tränar på babbaren en gång till. Betsson utmanade mig att ta 17 simmärken på 17 minuter. Vilket moment av de här 17 känner du är svårast? Plumsan. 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 17 märken på 17 minuter. Det här ska bli spännande. Kom igen nu då! Så här ser det räka ut. En fryst. Snyggt. 100 meter valfritt simsätt. Och det gick ju ganska bra. Yes! Kom igen Sara, bra jobbat. Kom igen. Sista momentet. Ja! 16-26. Jag är jättestolt. Var kommer den hamna, undrar jag? Den kommer hamna bland alla dina andra medaljer. Nu är det din tur. Så nu utmanar jag dig att ta så många simmärken som du kan. Så att vi blir ännu simkunnigare i Sverige. Lycka till!